Jag tror att det är en stor möjlighet just att svara på den här stora utmaningen som det är att få ut största möjliga energi ur solenergin som kommer ner här. Vi har oerhört många soltimmar, men vi måste ta vara på dem också i en riktigt effektiv form. Och just kombinationen av el och värme och här också kyla genom koncentrerad solenergi, det tror jag är en mycket stor chans. Snökyla har man pratat om ifrån landstinget i Västernorrland. Nästa begrepp som du får stödja är alltså solkyla. Hur känns det? Jag ser fram emot det därför att jag möter ju på så många håll i världen att det här är den stora efterfrågan. Inte bara hur man ska kunna klara uppvärmning utan också hur man ska kunna klara kylning. Och att dessutom då använda solenergi där vi i Sverige har mycket större förutsättningar än de flesta brukar föreställa sig. Men där också behoven i världen och i Europa som helhet kommer att vara jättestora åren som kommer. Vad är din uppfattning om det här visningsrummet och demonstrationsanläggningen? Jag tycker att det är rätt fantastiskt att vi har en sån här unik anläggning att visa upp. Och att den finns här i Härnösand och att vi också just har kombinationen av koncentrerad solenergi, du får ut både el och värme och dessutom kyla. Det tror jag är en väldigt viktig sak att visa upp på många håll i världen och här kan vi nu börja. Finns det politiskt stöd för den här marknaden? Vi har ju nu ökat stödet både till solvärme, till solceller, större anläggningar. Nu ska vi också ta fram en solenergistrategi för Sverige, för det kommer behövas peka ut riktningen också, vart vi ska gå, så att det här blir nästa stora genombrott i Sverige efter att vi har haft både vindenergi, bioenergi som vi nu har varit med om stora genombrott för. När ska den strategin vara klar? Det kommer nu behövas inom den närmaste tiden och det kommer vara viktigt att fortsätta också med det arbete som vi har inlett de närmaste åren. Men är det under våren eller hur långt fram ligger det? Det ligger nu inom kort, men vi kommer behöva ta ett antal steg så att vi behöver också kommande år på oss för att få fullt genomslag för de här satsningarna vi förbereder.